Ikväll 19.00 är det äntligen match hemma på Borlänge Energi Arena, Domnarsvallen. Det ska bli fantastiskt kul att få en fullsatt arena när restriktionerna äntligen är borta, eller hur? Hur mycket får vi in? Hur många tror du? Jag tror 10 000. Nej, lite lägre. Gissa igen. 4,5 kanske. Oh. Ja, det är mycket bra. 4,5 tusen ska vi få ikväll och jag lovar att Leo kommer göra 2 mål. Yes, jag lovar också. Heja IKB! Heja!